band brukar ju säga att vi kämpar ihop och så når de toppen och då spårar det ur. Men här var det tvärtom, det spårar ur innan det ens blev någonting. Jag tror vi har lyckats anpassa det upproriska med det trevliga på något sätt. Fem förstörda överklassbarn, allihopa runt 20. Union Carbide Production House Trim. De är ju inte vanliga människor, det rycker och sliter i skallen på dem. De tyckte om oss så mycket trots det vi gjorde där. I start counting the leaves. Jag hade bara inspiration under en tid sedan, så det var helt tomt faktiskt. Det var rätt hemskt. Alltså. Vi mådde nog inte så bra då, tror jag. Det var fan på liv och död. Alltså, hade jag inte varit där i det tillståndet så hade jag nog inte kunnat sjunga som jag gör idag. Så. Det här var min livlina. Vad heter du? Ebbot. Ja, det här var väldigt dåligt alltihop. Jag önskar jag vore någon annanstans.